Jag tycker i alla fall att du har valt ett väldigt intressant vin. Den här mannen med skägg, han är så otroligt glad. Och man blir glad när man ser honom. Så Ernst, nu är det din tur. Ja. Det är en sak jag har tänkt på den här veckan. Och det är min färglöshet kontra min karisma. Jag kan Ernst. Sitta i timmar på ett café och ingen noterar att jag är där överhuvudtaget. Sen kan jag komma dit vid ett annat tillfälle och alla blickar riktas mot mig. Och hur många gånger ska du berätta det här för oss? Så många gånger jag vill. Timglaset är mitt. Jag får se vad jag vill. Vi har kommit överens om vissa gemensamma regler i den här gruppen och det där med timglaset är helt och hållet in i det. Jag kan inte lägga av med det. Regel 1, alla får tala till punkt. Ja, men det du säger ska ha relevans. Det där är väl relativt. Vad som är relevant för dig kanske inte är relevant för det mig. Det du säger här ska ha göra med någonting som du har problem med. Det ska säga något om dig. Det har vi bestämt. Och jag säger att jag kan både vara färglös och karismatisk. Det du egentligen säger det är att du är väldigt självupptagen. Jag kan bara inte släppa det här med min karisma.